Alltså, jag är så pollenallergisk. Jag orkar inte. Det kliar så mycket. Tjena och välkomna till Fråga Strula. Jag heter Rasmus och spelar Gustav i Strula. Och idag ska jag svara på era frågor. Woo! Det bästa med Gustav är att... Ja, alltså jag tycker jag känner igen mig. Jag känner igen mig i han lite så här, för att han är så snäll. Han är så omtänksam. Ja, alltså han är bara... Han är helt enkelt bara bra. Han är omtänksam, snäll. Han är snäll mot alla. Han är bäst. Alltså... Ja. Mm. Han är faktiskt det. Jag skulle säga att jag är mest lik... Jag skulle nu typ säga Leon. Alltså, för att... Ja, jo, Leon. Jag är lite så här... jag är dålig förlorare. Det är en väldigt bra sak. Jag är en jättedålig förlorare. Så är det. Men jag skulle säga Leon. Okej, jag har till och med sagt att det är hans största likhet med Leon. Mm. Att våra största likhet är att vi är så förlorade förlorare. Ja, det är så för mig också. Hatar att förlora. Vad händer när du... Alltså, hur reagerar du när du förlorar? Alltså, det beror på om jag gör något, själv. Typ tävlar i något själv eller om jag tävlar med en grupp. Om jag tävlar typ med några, då brukar jag oftast liksom... Hur ska man säga? Blame de andra. Jag tycker inte att det är mitt fel, men det är säkert mitt fel ändå. Liksom. Ja, men riktigt dålig förlorare. Det är inte kul när jag förlorar. Jag tycker inte om det. Nej, det gjorde jag inte. Jag vet att jag hade träffat Disa innan på en annan inspelning. Eller hon hade sett mig. Jag hade inte sett hon. Jag vet inte. Det är lite konstigt. Men nej, ingen kände jag innan. Att vara skådis, ja. Alltså, innan visste jag inte... Hur riktigt gick till så här bakom kameran och sånt. Men nu vet man det. Det är liksom svinkul att uppleva allt så här. Vad som händer bakom kameran och så. Och sen, jag tycker om att träffa folk. Spela in. Alltså det är svinkul att vara skådespelare. Träffa folk. Så lär jag känna nya kompisar. Det tycker jag om. Nu är det dags för fem... Nej, nu blir det 10. Oof. Nu är det dags för 5 snabba frågor. Let's go. 1,73. TV-serie. Eller kväll. Vår. Hund. Varför? De är gulliga. Oh, jag var ju asbra. Alltså jag skulle, om vi säger att om det hade varit så här, mitt strulanamn hade hetat Lil G. Det tycker jag var bra. Men alltså, jag vet inte. Lil R. Men jag tycker Lil G var asbra. Alltså, Lil G. Det är liksom, det är gjort för rappare. Jag hade liksom tagit hela världen. Jag hade rappat liksom alla. Lil G. Ja, jag drack ett glas läsk och käkade lite bulla. Jag hann inte mycket mer. Jag var så stressad i skolan så att jag fick slänga in mig det. Sen bara hoppa in i min bil och sen dra till skolan. Stadigt utåt. Ja, jättestabil. Den nej, jag rekommenderar inte den. Jag får byta till nästa gång. Jag är rädd. Jag är mest rädd för typ så här. Alltså inte mörker, men visst, alltså spindlar, ormar. Det är så obehagligt. Jag hatar det. Ormar. Det är som jag ibland så kan jag att jag drömmer om typ så här spindlar, ormar i ett samma så här rum och så är jag fast där. Alltså det är fy. Fy. Vad händer om det är spindlar? Men alltså det är så här. I mina drömmar, jag kan inte springa snabbt. Så här, jag försöker typ alltid så här, springa ifrån. Till exempel, jag drömde idag om att jag sprang. Typ, så här, jag vet inte varifrån, men jag sprang ifrån någonting. Men det går inte att springa i drömmar. Jag kommer inte fram. Det är, så här, försöker, det är som att man är i luften. Jag kommer inte fram. Det är jättekonstigt. Ja, typ. Så här, tack så jättemycket. Nej. Tack så mycket för att ni har kollat. Om ni vill se mer med mig och de andra i Strula så kan ni kolla in säsong 3. Missa inte det, den är jättebra. Hej då!